varmt välkomna till det här seminariet som heter Afrika, nästa stopp för svenska FN-soldater. Jag heter Linda Nordin, jobbar som generalsekreterare i Svenska FN-förbundet och ska moderera detta seminarium. För att diskutera det så har vi en mycket eminent panel med oss här. Vi har Sveriges överbefälhavare Sverker Göransson. Vi har Emma Skeppström som arbetar som analytiker på FOI. Och vi har Alexander Gabelic som är ordförande i Svenska FN-förbundet. Jag ska också nämna att det här seminariet sänds direkt och spelas in för att även de som inte är på plats ska kunna se detta och ta del av debatten. Ni får väldigt gärna twittra om seminariet. Använd då gärna hashtag sommartorg, alltså hashtag sommartorg. Vi kommer få höra några inledningsanföranden från vår panel och jag kommer ställa några uppföljningsfrågor. Men sen hoppas jag att vi ska få frågor från er också i publiken, så att förbered er och skriv ner någon fråga. Vi kommer behöva ha en mikrofon för alla frågor så att vi kan få med detta i inspelningen dock. Afrika är hårt drabbat av väpnade konflikter. I Centralafrikanska republiken så pågår en konflikt med omfattande brott mot mänskliga rättigheter och enormt humanitärt lidande som resultat. Nära 1 miljon har drivits från sina hem till följd av den här våldsamma konflikten och mer än 2,5 miljoner människor är beroende av humanitärt stöd. Men CAR är inte det enda landet som står i brand på den afrikanska kontinenten. I Mali, Sydsudan och den östra delen av Demokratiska republiken Kongo så pågår konflikter med hemska konsekvenser för civila. Vilka behov finns för fredsfrämjande militära insatser på den afrikanska kontinenten? Och vad gör FN och Sverige för att hjälpa till? Och borde vi göra mer? De här frågorna ska vi diskutera idag, delvis med fokus på Mali och Sveriges bidrag till den kommande bidrag till FN:s stabiliseringsinsats där. Men även utifrån ett bredare perspektiv med fokus på just afrikanska kontinenten i stort. Välkommen, Sverker. Tack för det. Får man säga så? Ja, absolut. Ja. Du gjorde det nu, ja. Så det gick bra. Så det var det känns tryggt. Ja. Precis som Linda säger, jag ska ta lite bredare anslag för jag tycker det finns skäl att göra det innan vi zoomar in på Afrika med tanke på den diskussion som har varit lite detta året och delvis förra året också. Jag har ju fått känslan av att man har ställt det nationella mot det internationella. Och för mig kunde inget vara mera fel. För å ena sidan så måste vi fundera själva på vilket sätt har vi format vår säkerhetspolitik och ger uttryck för att de utmaningar vi har i framtiden, oavsett om de är i närområdet eller längre bort, måste vi lösa tillsammans med andra. Då är det helt logiskt att också vara där ute. Och det har inte någonsin, påstår jag, så länge jag har varit i Försvarsmakten, varit kontraproduktivt för kvaliteten i försvaret av nationen. Med det sagt så måste vi alltid komma ihåg att när vi lägger ett kort där ute, oavsett om det är ett flygplan, ett fartyg eller ett markförband, ja då är de inte hemma. Men det är fortfarande så att värdet av att vara där ute, både för oss som enskilda, som förband, är så stort så att jag lovar er allihop att kvaliteten därmed på hemmaplan alltid kommer att förbättras. Och jag tycker det är viktigt att komma ihåg. Ibland får jag känslan av att när vi ska gå ifrån det där och därmed skulle vi få något annat. Men då blir vi väldigt ensamma. Och då kommer vi därmed också att få väldigt mycket svårare att lösa våra framtida utmaningar. En annan fråga som också kommer upp allt emellanåt är ju icke minst nu när vi är på väg till Mali. Vi efterfrågas ju väldigt ofta för att vi ligger på en väldigt hög teknisk nivå i Försvarsmakten och för den delen i Sverige i övrigt också. Och därför efterfrågar man ofta mer kvalificerade förband och inte volymer, alltså rena truppinsatser på samma sätt. Där vill jag också understryka, ja, vi kan göra båda delar och jag tror det är ännu viktigare för framtiden att vi gör just båda delar. Därför såväl soldaterna i förbanden som sjömän i fartygsförbanden, de måste vara ute och testa sina vingar i de här miljöerna också. Och då upprätthåller vi den kvaliteten som jag nyss pratade om. Så det ska inte heller ställas mot vartannat, utan låt det alternera över tiden. Jag har ju fått frågan flera gånger av flera av er här, FN kontra NATO då.
Kom då ihåg att Försvarsmakten har aldrig på något sätt ställt de här emot varandra. Allting vi har gjort i insatser har alltid gått med mandat utifrån FN. Det finns ingen annan väg att gå. Sen har FN valt i en hel del tunga insatser, och icke minst nu den senaste Afghanistan, att ge uppgiften till NATO. Kan vi få er hjälp? Därför vi är inte riktigt byxade själva att göra det. Kom ihåg det också, så vi har aldrig ställt emot vartannat. Men det är också viktigt med det sagt att är vi inte ute allt emellanåt i av FN-ledda insatser, så kommer den kompetensen också att fejda bort. Därför det fungerar på lite andra sätt än det vi nu har upplevt i Afghanistan och på Balkan i princip de senaste 15 åren. Och det har vi märkt nu också när vi ska börja ladda för att ta riktig fart igen, att vi har brister i kompetensen i FN-systemet att ha som instruktörer när vi ska utbilda rotationsutbilda förbanden. Så där har vi en del att ta igen. Jag är inte speciellt orolig för att vi inte ska kunna göra det, men man ska vara medveten om hur man än väljer de här frågorna så får det konsekvenser. Och det viktiga är naturligtvis då att våga prata om dem. Om vi då zoomar in på Afrika så kan vi konstatera att Afrika kommer att vara, precis som det nu är, ett insatsområde för lång tid framöver. Tyvärr är det så, precis som Linda sa, i många regioner, icke minst Mali, Sahelregionen och för den skull andra delar också, är ju gigantiska problem. Samtidigt som det är en kontinent som innehåller väldigt mycket tillväxtkraft också. För där är ett antal av Afrikas länder som står för potensen i ekonomi och framtid. Så att det är inte å ena sidan bara problem, utan det finns något annat också. Men där måste man då, när man ger sig in i de här miljöerna, även om det är fredsbevarande insatser, så måste man hela tiden tänka i vad vi kallar allomfattande insats. Det är inte enbart militärt, utan det är också olika instrument för att hjälpa regeringen, alltså diplomati på hög nivå. Mentorering för att få departement och ledningsstruktur att fungera. För den skulle skapa egna förmågor i landet. Det vill säga det som på utrikiska brukar handla eller kallas comprehensive approach. Och det har vi ett antal exempel på i Afrika, icke minst på Afrikas horn. Och det är på väg med hyfsat god fart i Mali Sahelområdet också. Där man hjälper dem till självhjälp. Och det är ju det perspektivet ni ska se oss också, att när vi agerar i Somalia nu med att hjälpa dem att utbilda sina soldater, när vi agerar i Mali för att utbilda deras soldater, alltså träna dem för att sen fortsätta träna sig själv. Samma tema har vi egentligen gjort i Afghanistan. Vi har ju hjälpt afghanska armén att komma till nivå så den nu kan hantera sig själv. Och som lyckades, därför det var ett bra presidentval säkerhetsmässigt, och det är ju beroende på det. Det är ju det som har varit vår huvuduppgift, och det är det som ska vara den militära uppgiften var helst vi uppträder i Afrika också. Med det sagt så ska man inte sticka under stol, men när vi nu går mot Mali, vilket det gör här tredje, fjärde kvartalet i år, att gå in i FN-systemet som jag sa har sina utmaningar. Initialt när vi ställde frågan så lovade de oss att vi bygger kamp till er. Det har man backat ur nu, och vi gör nu allt för att hålla samma tidsplan i alla fall, men vi måste ordna det själv. Och då har våra vänner i Norge ställt upp positivt, så nu lånar vi någonting som kallas för base camp av dem, vilket är en tältförläggning som de har använt i Afghanistan, och så bygger vi den. Men sen inser ni själv, sätter man den typen av grupperingar på den afrikanska kontinenten med de geografiska områdena, med det klimatet som råder, så får det ju konsekvenser för förbandet också. Så det är en tuff miljö att gå till som förband och att verka i. Enkelt skulle man kunna säga, det mesta kommer att ta mycket längre tid än vad vi är vana vid. Och det är tvunget för att få kroppsmotorn att fungera i de miljöerna. Det räcker inte att dricka 3 liter vatten om dagen som exempel. Ska man kunna verka som soldat där så krävs det lite till. Sen är ju detta exemplet nu där vi går med ett tekniskt förband som jag var inne och pratade om innan. Ett egentligen mycket avancerat underrättelseförband som vi kommer att bygga tillsammans med holländarna i detta fall. Min mage. För att skapa då informationskvalitet över hela det geografiska området för FN-insatsen, men också för andra typer av insatser i området. Det vill säga med flygande plattformar, med trupp på backen, men över väldigt stora geografiska områden. Detta är också i FN-systemet ett jättestort och viktigt steg, att man de facto omsluter den formen av kapacitet så att man därmed kan med informations- eller underrättelsebaserat agera på fältet.
Och det är också ett viktigt steg på FN, och de som har varit med ett tag vet ju att detta har ju varit med viss beröringsångest. Att man skulle ägna sig åt informationstjänst istället för underrättelsetjänst. Men det behövs på de här områdena definitivt, så jag tycker det är rätt steg. Samtidigt ska man då veta, kan svenska försvarsmakten göra det här för tid och evighet? Nej, det kan vi inte, för det är kompetenser som är relativt smala. Så bedömningsvis kan vi gå i den insatsriktningen nu som omsluter 250 personer i drygt ett år. Sen måste vi börja prata avlösning med andra länder, för att då börjar resursen mänskligt ta slut. Och därför har vi också ett pågående resonemang, icke minst med Danmark, Norge och till del Finland, för att se, kan vi göra någonting nordiskt av det här? Och det tror jag att vi kommer på sikt kunna göra. Och det är då inte nödvändigt att det är exakt samma förband som det vi startar med, för det kommer ju insatsmiljön att avgöra vad det blir av det. Med det sagt, kom ihåg det viktiga, det är inte militärt only, utan det är att sy ihop det allomfattande så att vi agerar med olika resurser från både svenskt och internationellt håll i de här insatsmiljöerna. Det är väldigt tuffa klimatförhållanden och det är viktigt för oss att vara där ute över tid, oavsett om kontinenten heter Afrika eller någonting annat. Det är viktigt att upprätthålla FN-kompetens, och det uppfattar jag att vi kommer att få möjligheten att återta en del av det som vi har tappat över de senaste 15 åren. Jag stannar där, annars pratar jag bort alltid. Stort tack, Sveriges överbefälhavare Sverker Göransson. Frågan om Sveriges internationella insatser, det är ju till syvende och sist en politisk fråga och föremål för politiska beslut. Men jag är lite nyfiken på diskussionerna inom Försvarsmakten och hur de går när det gäller just deltagande i internationella insatser. Vi har ju just nu färre än 300 svenskar som tjänstgör internationella insatser. Jag tror senaste månadssammanställningen var 284 stycken, vilket är en ny låg siffra. Finns det, menar du, en känsla inom Försvarsmakten att den kapacitet och den förmåga som finns och kanske också vilja inte används? Alltså ytterst så måste vi ju allihopa, alldeles oavsett vem vi är, ha fullständig respekt för den demokratiska modell vi har, för det är den vi ytterst försvarar. Och då kommer det här naturligtvis av kända anledningar att variera över tiden, viljan att de facto hjälpa till där ute. Jag uppfattar inte någon nyans nu i de resonemang som har varit med regeringen under mina dryga 5 år, en ovilja att engagera sig. Det går av naturlig förklaring olika kvickt beroende på om man har en majoritetsregering eller en minoritetsregering, för det kräver fler samtal. Men en ovilja, nej, det upplever jag inte. Dock en grad av utmaning naturligtvis att innevarande år när det är valår. Och det har vi känt av. Men absolut ingen ovilja. Inom Försvarsmakten så är det snarare så att många soldater, och det räcker om ni går ombord på fartyget Karlskrona här och pratar lite med sjömännen. Alltså de vill ju gärna ha en utmaning i vardagen med jämna och återkommande mellanrum. En kombination av övningar, och de kan vara på Östersjön i detta fallet också, eller insatser så att de känner att de verkligen används för det de har lagt tid och kraft för de vill vara med och hjälpa till och göra skillnad. Så att vi ska vara där ute, som jag sa inledningsvis också. Vi har ju sett hur Sverige har deltagit i allt lägre grad i just FN-ledda insatser under senare år. Finns det någon risk med att tappa erfarenhet av att just delta i FN-ledda insatser? Å ena sidan kan man säga så här, förbanden som agerar på marken eller för den skull i luften eller på havet, där är inte så skillnaden så stor. Men det vill säga ledningsstrukturerna och logistiken skiljer sig ganska ordentligt om det är en av NATO-ledd insats eller det är en FN-ledd insats. Och det är just de här kedjorna, när vi inte har varit i en FN-ledd insats, då har vi tappat en del av den kompetensen och det flödet. Men jag upplever, alltså jag besökte för inte så länge sedan nu Swedint på Livgardet och mötte då en av de kurserna som genomförs där regelbundet, för det är ju certifierat i strukturen som Peace Training Center. Och där hjälps vi åt även i det nordiska perspektivet. Att har vi nu vissa luckor så kliver andra in och hjälper till. Och det var en våldsam uppslutning nu från i synnerhet Danmark, den kursen jag besökte. Men det är också ett tecken på att det finns ett nordiskt intresse att göra någonting åt det här. En sak som jag inte svarade på innan, det var volymen ute. Jag tror att man ska vara lite försiktig att bara räkna det i siffror. Det kan vara väldigt avancerad insats som är svår att hantera även i liten volym. Och ett sånt exempel var ju flyginsatsen över Libyen. Så att det är inte givet att man bara kan göra likhetstecken med numerärer.
Sen är det fullständigt såklart så att, som jag sa, att markstridskrafterna behöver vara ute i truppinsatser också för att testa sig där och upprätthålla den nivån. Och går ni tillbaka några år så det var ju genomsnittet kring 1000 eller strax däröver istället. Men det är ju ofta truppinsatserna. Och med det perspektivet så är det ju ingen hemlighet att jag har drivit och driver fortsatt att vi borde hjälpa Finland i Libanon i Unifil. Vi bör ge oss in i Mali som vi nu gör, och det har varit lite andra platser också på tapeten. Och varför säger jag så? Det är på samma sätt som vi har uttryckt säkerhetspolitik tillsammans med andra, så måste ju vi vara beredda att hjälpa dem. Precis som Finland har hjälpt oss i Afghanistan och för den skull Norge och Lettland också på slutet. Då får man tillbaka det. Tack. Emma Skeppström från FOI. Varsågod. Tack så mycket. FN har idag 9 fredsbevarande insatser i Afrika eller på den afrikanska kontinenten. De 10 senaste åren så har 10 av 13 beslutade insatser kopplade till Afrika. Och det här gäller ju då Mali naturligtvis, som vi kommer att diskutera mer här idag, men det gäller också både Sudan och Sydsudan. Det gäller Centralafrikanska republiken, som det finns ett beslut om en insats nu, och det gäller naturligtvis Kongo med flera. Samtidigt så är det ju så att FN inte är den enda organisationen i Afrika som genomför fredsfrämjande insatser, utan det här gör man parallellt eller i kontinuitet med andra organisationer. Afrikanska unionen, ett antal regionala samarbetsorganisationer i Afrika och även till exempel EU. Och om man tar Mali som exempel så föregicks ju då MINUSMA då, som Sverige ska bidra till, av en afrikansk ledd insats. Och det här är en trend som blir allt vanligare, att Afrikanska unionen eller någon av de regionala samarbetsorganisationerna är på plats först och FN kommer in i steg 2 och tar över eller samarbetar med den insats som redan finns där. Om man tar Mali som exempel, så förutom då att FN kom in efter den Afrikanska unionen och ECOWAS, som är den regionala samarbetsorganisationen i den delen av Afrika, så har ju också EU en insats där som utbildar den maliska försvarsmakten. Och det finns även en bilateral fransk operation som FN måste samarbeta med. Om man tittar då på utvecklingen av FN-insatser på senare tid, så har ju den utvecklingen naturligtvis drivits av den typ av konflikter som FN-insatserna är satta att hantera. Och många av dem har ju varit då på den afrikanska kontinenten. Insatserna har till exempel blivit mycket mer robusta än tidigare. Man är mer benägna att använda våld. Man brukar prata om kapitel 6 och kapitel 7 mandat i FN-sammanhang, och de insatser som får mandat numera får i princip alltid det lite hårdare, alltså den som ger en högre möjlighet till våldsanvändning, vilket är kapitel 7 då. Det gäller även insatsen i Mali. Om man tittar på MINUSMAs mandat då, vad gäller just robusthet och möjlighet att använda våld, så ska insatsen hjälpa till att stabilisera Mali. Man ska försöka avskräcka olika väpnade hot och se till att inte väpnade grupper återkommer till landet. Däremot så har inte insatsen som det ser ut idag möjlighet eller kapacitet att göra det här fullt ut själv, utan här är man ganska beroende av den franska bilaterala operationen som pågår, som är den som har det, liksom, den offensiva kraften. De här insatserna sätts också ofta in i miljöer där, som är väldigt komplexa och där det inte finns någon fred att bevara. Och där FN då ibland av olika parter ses som en part i konflikten, för att det i mandaten står att man ska stötta regeringen till exempel. Och så är även fallet här i Mali då, att man har ett mandat att stötta regeringen i att stabilisera landet. Och vad just gäller Mali så är det också så att det inte finns något fredsavtal. Och det här är ganska ovanligt i just FN-sammanhang, att FN går in med en insats där det inte finns ett fredsavtal färdigt. Och det kommer nog även troligtvis att gälla i Centralafrikanska republiken när man väl är på plats där, för där finns inte heller något fredsavtal. Och det här gör ju att det blir en extra svår balansgång då för FN att hålla sig just opartiska när man har ett mandat som gäller att stötta regeringen och det inte finns ett fredsavtal där man ska hjälpa båda parter att komma överens. Som ÖB har varit inne på så är det också så att i MINUSMA då, så kan man se
en ny trend, och det är det här med underrättelseverksamhet som har varit FN-systemet har varit väldigt skeptiska till av flera olika anledningar. Men just i Mali nu då så försöker man att sätta upp en så kallad All Sources Information Unit, och det är ju här det svenska bidraget kommer in tillsammans med bland annat Nederländerna. Och eftersom det är första gången som FN testar den här modellen, så är det, har Sverige här en möjlighet att bidra till metodutveckling inom FN-systemet vad gäller just underrättelsebiten då, eftersom det här är helt nytt. En annan sak som är ny, eller som i alla fall är lite annorlunda med Minusma jämfört med de andra insatserna på den afrikanska kontinenten, det är antalet bidrag från västerländska länder. Och det, ett flertal länder i Europa har under ett antal år inte varit speciellt aktiva inom just FN-systemet vad gäller internationella fredsfrämjande insatser. Men här ser man nu att de här länderna, inklusive Sverige, kommer tillbaka till FN. Och det har bland annat att göra med att insatsen i Afghanistan har dragits ner. Det finns resurser att tillgå när man inte längre har stora truppbidrag i Afghanistan. Det kan också ha att göra med att Frankrike har drivit den här frågan väldigt hårt, och speciellt i EU-kretsen då, och fått med sig ett antal länder på att det här är en viktig fråga. Det handlar naturligtvis också om att i Mali finns ett terrorhot som i ett längre perspektiv även kan hota Europa. Och sen blir det troligtvis också någon sorts typ av snöbollseffekt, att några länder börjar bidra så ser de andra länderna också möjligheter här, och också ett sätt att kunna samarbeta på plats. Så om jag ska sammanfatta det hela så kan man säga att Minusma utgör en modern FN-insats. De innehåller alla de element som FNs insatser som har numera. Men man sätts in i en miljö där det inte finns ett fredsavtal, vilket sticker ut. Och sen är det just de här då elementen av underrättelsetjänst och en högre grad av västerländska bidrag som gör att Minusma kanske särskiljer sig lite från andra insatser på kontinenten. Tack, Emma. Du nämnde här att det är ett slags trendbrott nu i så måtto att västländer har börjat också bidra nu till Minusma. Vi har ju sett en trend under många år där just västländer inte har bidragit till FN-ledda insatser. Mm. Men att Minusma kan vara ett trendbrott på så sätt. Vad menar du? Vad får det här för konsekvenser för insatsen? Det har ju funnits en uppdelning, kan man ju säga lite grovt, i FN under ett antal år, där det är ett antal länder som finansierar insatserna och en annan grupp länder som bidrar med trupp och på så sätt står för risken då i de här insatserna. Så att det här kanske man skulle kunna säga är en rättvisare fördelning av arbetsuppgifter då, att det är fler länder som är längst ut på linan och bidrar i en osäker miljö. Stort tack, Emma. Då, Alexander Gabelich. Ska vi se om vi får en liten bild här rent utav. Där, ja, precis. Tack, Linda. Där kom den. Tack också, ÖB och Emma, för era bidrag. Och jag tänkte också lyfta fram just det här som en bakgrund, att vi ändå tittar på den här grafen, för att FN-förbundet har, som en del av er vet, under ett antal år just drivit detta väldigt aktivt, att vi vill ha fler svenskar i FN-ledda insatser utifrån verkligheten. Vi har en historia och vi har anledning att vara stolta, men vi har minskat i antal dramatiskt, och det gäller både det, i alla, som jag också säger, att alla är naturligtvis beslutade av FNs säkerhetsråd, men vi ser också den här tydliga trenden att när det gäller bidrag till FN-ledda insatser har Sverige är nere på rekordlåga nivåer, och vi tycker det är olyckligt. Och jag tycker också att det är viktigt att också då säga att, om vi får kalla det här med nischförmågan, som nu med, även som Emma tog upp, det är spännande, det finns en möjlighet att Sverige kan vara med och utveckla detta, den här Information Source Unit, som då kommer ha den här rollen att jobba med underrättelseinformation, som är väldigt känsligt i FN, ska jag också säga. Det finns ett motstånd mot den här typen av arbete, och jag brukar också påminna, när det gäller tillkomsten av Peacebuilding Commission 2005, så var ett av argumenten från en del länder att vi vill inte ha ett ytterligare CIA, som var en komponent i den tanken, att man skulle just ha underrättelseinformation i FN-systemet. Så det finns ett motstånd, men det är väldigt viktigt, och det kan underlätta för den här typen av insatser. Vi tycker också att antalet, att vi kan diskutera antalets verk, och jag tycker det är liksom, det är alltid logiskt, men jag vill ändå säga så här, att antalet är också viktigt.
Och vi hörde igår den första partiledaren som talade, Stefan Löfven, så talade han också om att det inte är antingen eller som Sverige var inne på. Att vi behöver liksom när det gäller den svenska kapaciteten också att vara med i internationella insatser. Men då är det också viktigt att vi hoppas också att de andra partiledarna ska nämna någonting om detta, för det välkomnar vi. Men vi vill också säga att vi vill också från alla partier ha lite mer konkreta antal. Alltså vi behöver inte säga liksom exakt på, men ska vi vara med på 50 eller ska vi vara med på 500 nivån och så vidare. Eftersom FN-systemet ständigt är i behov av detta truppbidrag som Sverige också då som vi ser skulle kunna bidra på ett bättre sätt. Jag vill också understryka det som Sverker sa, som vi från FN-förbundet ständigt försöker säga, att Sverige får någonting tillbaka av de här insatserna. Vi får också en högre kompetens genom att delta. Vi talar om Karlskrona, vi vet att de har varit utanför Afrikas horn och gjort insatser, men vi vill också se på när det gäller FN-soldater att också ha det perspektivet, särskilt i den debatt som har varit de sista månaderna där Gotland också stått i centrum för den försvarspolitiska debatten. Och vi välkomnar också Stefan Löfvens tal igår, att han säger det är inte antingen eller, och det är viktigt att ta fasta på det, men vi skulle gärna vilja se lite mer konkretion när det gäller hur detta ska se ut i praktiken. Sa han det om Gotland också? Han sa att säkerheten var viktig. Ja. Precis. Jag ska inte recensera dem i övrigt eftersom han inte är här. Men jag tyckte vi tolkade i alla fall positivt och hoppas att det kan, fler kan följa efter. Men också att han och andra får konkretisera sig. Jag tycker också att det är viktigt att man tittar då på när det gäller den här kompetensdelen och ledningsfunktionen, vill jag säga, Linda, också innan du kan. Jag tror att ett sånt här, som när man är ute i FN-sammanhang, och FN-förbundet brukar arrangera studieresor för riksdagsledamöter en gång om året, och då brukar vi också titta på säkerhetskomponenten, utvecklingsbiten och mänskliga rättigheter. Och FN har en fördel att man har en samlad insats. Man har en civil ledningsfunktion, man har också då ett ansvar för hela insatsen tillsammans med militära ledningen. Och det är också en legitimitetsfaktor för FN, och det skulle man ju snarare stärka. Och en fråga som vi har tagit upp också med försvarsministern vid antal tillfällen, varför kan Sverige inte på ett bättre sätt bidra till att den här ledningsfunktionen utvecklas så att fler länder känner sig trygga i att skicka in soldater i insatser? Det pågår saker, vi brukar tala om Sherbrig, som du vet, Sverker, var också en gammal idé som fanns utanför Köpenhamn, men det här kan nog bli bättre, och jag tror att det skulle stärka också möjligheten för FN att göra insatser på ett bättre sätt. Jag vill också påminna att om vi deltar med större trupper så har vi också större möjlighet att påverka hur FN-operationerna kommer att se ut i samlat med de andra viktiga delarna. För glöm inte, jag tyckte det var bra, Sverker, att du talade om det här också, glöm inte att Vi är inte där bara för säkerheten, utan säkerheten är ett medel för att utveckla samhällena, att få fungerande samhällen. Vi handlar om rättsstat, vi handlar om att utveckla en utbildningssektor och så vidare som ger en möjlighet för människor att se en mer hoppfull framtid. Jag vill också säga att Afrika, slutligen, för det finns mer att säga, men Afrika får inte heller bli någon form av avskälp. Det är liksom någon soptipp, om jag får säga det. Samtidigt som Afrika är en spännande kontinent när det gäller de här FN-ledda operationerna, som oftast är så här utformade att FN bidrar i 13 av 19 länder som Sverige bistånd till, finns det FN-ledda i de flesta av dem operationer. Men om vi ska lyckas med Afrikas framtid på ett bättre sätt och lite snabbare, så vill vi från FN-förbundet gärna säga att både Sverige och andra länder på ett bättre sätt bidrar med säkerhetsbiten. Vi välkomnar Mali, men vi vill gärna se mer än nischinsatser som är bra och viktiga, men också vi vill se, om man får säga så, ground, vet du det, stövlar på marken. Det låter lite så dramatiskt och kan missförstås, men vi vill säga fler soldater helt enkelt. Så vårt budskap är fortsatt detta, och vi hoppas också att även om det nu är val i år, att det är lite mer spänt och Gotland kommer in i den här säkerhetspolitiska debatten, att vi ska se framåt att Sverige kan spela kan fortsatt spela en mer aktiv roll i de här FN-ledda insatserna. Och vi tar fasta på det du har satt, Sverker, också som något hoppfullt. Tack. Vi ska säga också den här grafen för er som sitter långt bak. Den visar då antalet svenskar i internationell insats. Ni ser den
den gröna biten här och vi har den blåa som då anger de insatser som är ledda av FN. För det är ju så att med ett säkerhetsrådsmandat så kan säkerhetsrådet ge uppdrag antingen till FN själv eller till EU eller till NATO eller till Afrikanska unionen eller något liknande att leda insatsen. Så att här har vi då de FN-ledda. Jag tänkte att jag skulle släppa in frågor från er i publiken nu. Och då får ni gärna presentera er själva och så får ni ställa en konkret och tydlig fråga. Vi har en herre här framme. Jag heter Mats Kassel, jobbar som samhällsdebattör och lobbyist med bland annat NATO-frågan som är aktuell här. Och du nämnde ju också, Sverker, det här att det är ju inte som det debatten ibland förs lite i media att antingen är vi ute eller är vi hemma. Vi har lagt ner 60 svenska regementen. Det är naturligtvis gör man inte. Och nu diskuterar man samtidigt att återuppta allmänna värnplikten när man tar några regementer och soldaterna på sig. Det blir lite konstigt. Men det är NATO-sidan här nu som jag skulle vilja aktualisera då, som berör ju hemmaplan med tanke på det säkerhetspolitiska läget, försvarsberedning som har kommit, Ukraina som har kommit som gör att man förlängde tiden för försvarsberedning. Och där det är väldigt många signaler nu också med Finland. Vi har ett beslut som så sent som i veckan här skrevs om att man nu har gett okej från regeringen att både ha utländsk trupp och material. Och det pratas just om Gotland också som vi är på nu där det finns ett antal stridsvagnar som också varit en käpphäst för vissa i debatten. Så jag skulle vilja summera läget som jag ser det som har engagerat mig i Allmänna försvarsföreningen som har haft 20 debatter ute på högsta militära nivå. Peter Nordbeck, marinchef och krigsvetenskapsakademin. Och som landets vindar blåser nu politiskt som ju, du indirekt är beroende av Sverker. Så känns det som att vi är ganska nära att Finland och Sverige tillsammans, för det är också ett krav från bägge håll. Och det jobbas med samma debatt i Finland. Kanske i höst efter valet kan ta det steget. Och även S har ändrat sig ganska ordentligt. Och egentligen är det bara V som alltid har varit utanför de här frågorna tidigare, som jag ser inte med på tåget. Och de får gärna vara utanför. Så frågan är hur du känner utifrån din positionsverk och NATO-frågan just nu. Vi tar in någon ytterligare fråga från publiken. Hade vi någon lite längre ner? Ja, en här är där. Varsågod. Ja, överbefälhavaren. Jag heter Mikael Clark, jobbar som gruppchef på Trängregementet. Uttagen till AM01, Malinsatsen, i december antagligen. Jag har en fråga om samarbetsländer för den svenska försvarsmakten inom FN i Mali och just då kampen, hur är tanken att vi ska samverka där nere med de andra, som jag har förstått det kommer bara vara afrikanska länder runt där vi svenskar verkar då. Så det är frågan, samverkan där, hur? Tack. Tack, då hade vi en fråga om NATO och samverkan i Minusma. Ja, NATO kan ju göra kort, vi skulle prata Afrika. Jag tror det är oerhört viktigt att oavsett vilken form av debatt vi för så för vi den utifrån den omvärld vi har att hantera nu där vi utifrån utvecklingen i Ukraina som du pekar på, för läget är minst sagt allvarligt. Alltså det som Ryssland har gjort sig skyldig till annekteringen av Krim och in och arbetar i Ukraina, det bryter emot alla regler som vi har byggt under nästan 40 år i Europa för säkerhet. Nej, det får du inte nu, för nu är du tyst. Med det sagt så är det också så att NATO eller inte NATO är en politisk fråga. Det är de som måste ta ställning och du måste ställa frågan till dem. Min uppgift och försvarsvaktens uppgift är utifrån försvarsbeslut som jag minns rätt i huvudet fattades 1996 skapa en försvarsmakt som kan jobba med andra och kan göra det interoperabelt oavsett om vi pratar teknik, träning eller operativ miljö. Och det är det vi gör. Och det är där i det perspektivet du ska se beslutet nu om att ingå resonemang med NATO kring host nation support, vilket Finland redan har börjat och ligger före oss. Och det är ju egentligen det vi gjorde i brottstycken när vi byggde nordiska stridsgruppen första gången. Ingick avtal då med ett antal länder. Ska det överhuvudtaget vara möjligt i framtiden så måste vi träna på det sätt som vi vill kunna operera. Train as you fight, gammal tes gäller fortfarande. Men den tar ju inte i sig ställning till NATO-frågan.
Och det ska du fråga partiledarna, för de ska hantera den frågan. Det är inte vår uppgift. Och det hjälper inte om du säger, vad tycker du själv, Sverker? För jag svarar på samma sätt. Och det är också viktigt att ha nyanserna här, att skilja på vad som har varit och vem som har vilket ansvar. När det gäller kampen, så som jag sa inledningsvis, så FN lovade oss hjälp med kampen, och sen har vi gått på pumpen, och då har våra vänner i Norge välövligt ställt upp, och vi förhöjer basecamp som en tältförläggning. Och vi pratade faktiskt med staben så sent som idag på morgonen hur det går, och vi har inte skrivit avtal, men allting är på gång så att de kommer att arbetsleda byggnationen, och vi kommer att ha både soldater och ingenjörssoldater till hjälp, för då kommer vi att lära oss det konceptet också, så får vi se hur vi ska använda det i framtiden. Om jag ska lugna dig, jag har själv bott i det, det är riktigt bra. Det är kanske till och med bättre än en del av containerlösningar som vi har upplevt med luftkonditionering och allting sånt där. Nej, det är riktigt bra. När det gäller samarbetsmiljön där nere, det var därför jag pekade på också, vi pratar ju primärt nu med Holland, för det är de som är ansvarig nation för ASIFO som nämndes, alltså det större förbandet, där vi får ett geografiskt område och Holland står för ett annat. I vårt område kommer det då primärt, och åtminstone inledningsvis, att vara afrikanska länder. Och därför är vi inne och tittar väldigt noga på resonemangen. När vi pratar till exempel sjukvårdsnivå, medevacknivå, vad levererar, i detta fallet om jag kommer ihåg rätt, Nigeria tror jag. Och då måste vi liksom avgöra, är det ett rätt nivå för oss, eller måste vi lägga till några bitar, precis som vi tvingades göra i Afghanistan? Och de resonemangen pågår, men det jag kan tala om, för vi kommer aldrig tulla på dem. Får vi inte adekvat roll 2 med debak på den nivå vi vill ha, då kommer det att begränsa vad vi kan operera, på vilket sätt vi kan agera. Så att där finns inga marginaler. Men frågan är inte färdig nu, därför kan jag inte säga i sig eller så. Så att den pågår kontinuerligt. Men jag vill ändå understryka, hjälpen vi nu får från Norge är jätteviktig. Och det är ett annat exempel på det jag sa innan. Om vi hjälper dem ibland, så kommer de att hjälpa oss. Och det gäller alla de nordiska länderna. Och detta är ytterligare ett sånt exempel. Danmark vill kliva på, kan jag säga också. Det är jättebra. Jag vill bara säga också det med Peacekeeping, Department of Peacekeeping Operations, som är den liksom enhet som jobbar med de här frågorna, att eftersom vi inte är med när det gäller större truppbidrag, så har vi inte heller det inflytande. Och jag tror också det som Sverker säger är väldigt viktigt här, att FN kunde inte leverera. Vi har haft tidigare sett på problem, och så blir det lite, vi vill inte kritisera FN och det är jättejobbigt, och så tittar vi bort. Istället skulle vi titta upp istället och säga, hur kan vi göra inom ramen för Förenta Nationerna den här kapaciteten? Vem kan, så att man inte behöver vara beroende av norsk hjälp eller något annat, utan man har en mycket mer samlad strategi. Kineserna har ingenjörsförband, de är bland de största truppbidragarländerna, har väldigt speciell kompetens som skulle kunna användas. Så i den atmosfären så skulle jag vilja, som ett duktigt land som Sverige ändå är, vara med, och då behöver vi göra mer än vad vi gör idag, och jag tror också det kan göra stor skillnad. Jag vill bara lägga till det, Sverker. Men jag kan understryka, alltså det, vill man kunna påverka saker, det är samma sak i FN som det är som partner till NATO, eller för den skull i EU, så måste man vara vid bordet. Absolut. Och vill man långsiktigt, oavsett om det kopplar ihop till ambitioner mot säkerhetsråd eller annat, så är det klart att man måste vara med i Absolut. Diskussionen. Absolut. Och du får i FN-systemet betalt efter hur pass stor du vill vara. Så, alltså, så fungerar det. Varför har inte Sverige fått en möjlighet till force commanderi på väldigt länge? Ja, av det skälet. Det är så enkelt är det. Mm. Är det då något motstånd från Försvarsmakten, nisch eller förband? Nej. Nej. Men det är däremot en efterfrågan från FN, för många länder kan inte leverera Nej. Nischen, men det kan västvärlden. Därför får vi oftast den frågan. Och där är vi just nu också. Mm. Emma? Jag vill också lägga till bara att DPKO, som Alexander var inne på här, är också i relativ mått med en ganska liten enhet som ska rodda alla de här insatserna och alla den här truppen som är ute. Så att det handlar väldigt mycket om att ha personlig kontakt då med de här enskilda handläggarna som sitter och roddar alla insatserna. Och så vill jag säga någonting om samverkan också. Att i och med FN-systemet, att det är, att de är multinationella och har bidragande länder från alla delar av världen, så kommer ju det innebära att även Sverige kommer behöva samverka med, oavsett vilka länder det är i det område där man sätts in. Även om det, ja, så att även om nu den här underrättelsedelen kommer samarbeta naturligtvis väldigt mycket med till exempel Holland, som är den som driver den här frågan i insatsen, så kommer man ju naturligtvis behöva samarbeta med de länder som är deployerade i samma område, oavsett nationalitet. Jag skulle vilja följa upp med dig, Emma, här. Från ditt perspektiv som analytiker, vad har Sverige för möjlighet att bidra till att öka insatsers kvalitet?
Jag tror att man har god möjlighet att göra. Svenska försvarsmakten står sig väldigt väl internationellt. Och i till exempel de utbildningsinsatser som jag har studerat mer ingående, så är ju de svenska bidragen ofta väldigt välkomna, därför att svenska officerare och soldater är otroligt bra på sitt yrke. Och om man tittar på FN-systemet i stort, så de stora truppbidragarländerna har ju inte den tekniska avancerade nivå som svenska försvarsmakten har. Så är det ju. Däremot så kan de ju komma med stora bidrag, kanske på ett annat sätt än vad Sverige kan göra. Så att jag tror att det är ett bra komplement. Ge lite exempel där. Vad betyder det här konkret? Vad är det Sverige kan vara med och bidra med? Ja, men den typ av förmåga som man ska bidra med nu är ju ett sånt exempel. Ingenjörsförband är en annan sån som förmåga som brukar vara efterfrågad. Sen tror jag också att, precis som jag var inne på, att det kan vara bra för, åtminstone från det svenska försvarsmaktens perspektiv, att även bidra med, vad ska man säga, vanliga truppbidrag, så att säga. Vad säger du, ÖB? Alltså, jag måste få understryka, när ni säger vad är det för kvalitet vi kan bidra, det underförstått, så säger man ju då att det skulle vara bristande kvalitet. Mm. Och jag påstår det precis tvärtom. Alltså, allting vi har uppträtt med, oavsett om det är marinen, flygvapnet eller armén, eller ledningsförband eller logistik, har varit mycket, mycket uppskattat för den kvalitet de levererar. Och det spelar ingen roll var vi har varit. Och det är ju därför också vi nu sannolikt nästa år, låt vara den gången i EU-perspektiv igen, går till att leda EU:s styrka utanför Somalia, alltså den marina styrkan. Det var därför vi släpptes in i Unified Protector över Libyen, för de vet att de får ett kompetent kvalitet. Det är därför vi har varit ramnation i Afghanistan. Och är efterfrågad i FN, men har inte kommit till bulkförbanden nu. Om man backar bandet lite inför Liberia, så var ju diskussionen då när vi ville bidra med ett stridsfordon 90-förband. Nej, de är för tunga och för svåra, de gör för stora märken. När vi väl hade kommit dit ville de inte vi skulle åka därifrån, för det här var optimalt. Ja, precis. Så att vi måste ju hjälpa till in i FN-systemet också att förklara vad är det för kvalitet även i truppförband idag, oavsett om de åker hjulburet eller bandgående. Vi kan och vi ska vara med, och vi måste, anser jag, för att för framtiden också få leda insatser i FN-perspektivet. Så detta är inget motsatsförhållande. Men hacka inte på kvaliteten, för det är... Emma. Men här tror jag också att Sverige har ett jobb att göra gentemot FN-systemet, för att FN har ju väldigt specificerat vad ett specifikt typ av bidrag består av. Så om man ska skicka ett infanteribidrag, så är det väldigt specificerat ner på antal individnivå hur stort ett sånt ska vara. Och i svenska mått mätt så stämmer då det inte riktigt, därför att på grund av teknisk utveckling så behöver inte svenska försvarsmakten exakt lika många personer för att genomföra samma typ av uppgift. Och det kan bli ett hinder, därför att FN tittar exakt på vad som står i boken i princip, och så kommer Sverige med ett bidrag till exempel, och så uppfyller det då inte numerären, och då blir det bidraget inte aktuellt kanske. Så här måste man föra en dialog då med FN vad gäller de här skillnaderna. Alexander, hur ser det ut? Spelar det någon roll egentligen vem det är som är med och leder en insats? Vad ser du? Finns det några särskilda styrkor och svagheter mellan FN-ledda, EU-ledda, NATO-ledda och så vidare? Jag nämnde ju det här med att jag ser också den här, att om man tar NATO, då är det ju ändå Afrikanska unionen, det är ju mer en regional struktur. Jag tror ändå att vi måste komma ihåg att FN med alla dess brister, men också fördelar, är en global aktör. Och med de här andra verksamhetsområdena som jag nämnde, att det handlar om att få ihop en civil och en militär insats på bästa sätt som långsiktigt kan leda till utveckling. Jag tror det är väldigt viktigt att hela tiden se det. Och där behöver ju också, ska jag säga, diplomatin utvecklas. Verkar vara inne lite antydare. Alltså här är det så att i en föränderlig värld måste strukturer, organisationer och sätt att arbeta ständigt omprövas för att man ska kunna att det ska kunna leda till bättre resultat. Och där tycker jag också att Sverige, det vi var inne på nyss, att Sverige och Norden kanske mer aktivt ska jobba för att få ledande positioner på DPKO. Och också titta på vilka kapaciteter som Emma var inne på kan stärkas och utvecklas, så att vi kan få ett bättre resultat. Så att vi inte pratar runt det istället, utan tar tag, kavlar upp armarna och säger vad kan vi göra tillsammans med andra goda krafter för att på olika sätt leda, att det kan bidra till att just FN blir än bättre
i sitt arbete inom de här områdena, med kopplat också till säkerhetsbiten, Linda. Jag tror att det är ett väldigt viktigt perspektiv, och där tycker jag faktiskt vi inte har gjort tillräckligt. Vi har ju en person som är på FN-delegationen i New York, representationen där, och nu har vi bytt en ny, och de personerna har alltid en tuff utmaning, och där kanske man också ska titta på olika sätt hur man kan stärka det. Så jag vill verkligen tänka lite nytt och lite mer ambitiöst, för att som Sverker säger, vi är på gång och det finns en kapacitet, det finns ett intresse från andra nordiska länder, men då måste vi se hela kedjan att den ska funka. Det är ett väldigt bra sätt att stärka FN. Om jag får vända mig till dig igen. Vad har Sverige för kapacitet att skicka ut fler soldater i internationella insatser? Och finns det några konkreta planer just nu? Du nämnde Unifil bland annat. Och sen kan jag inte låta bli att fråga heller om EUs stridsgrupper i sammanhanget. Kommer vi att kunna se dem i användning framöver? Okej, nu gick resten av tiden. Men det är nej, låt mig säga så här först. Alltså, vi är på väg nu, och för inte så länge sedan så genomförde vi en av de kompetensbyggande övningarna för den nordiska stridsgruppen, där vi ställs i beredskap i början av nästa år. Nordiska stridsgruppen nu, som vi har ansvar för tredje gången, är ju ett riktigt förnämligt exempel på där man arbetar nordiskt-baltiskt. För nu är det faktiskt alla länderna. Dock inte Danmark, men de var med i Sydstorm som del av övningen, så då var det komplett. Den har ju lärt oss oerhört mycket kvalitativt inom ramen för den omställning vi gör av Försvarsmakten. Hur vi ska göra förbanden gripbara, tillgängliga, deployerbara på ett sätt som går ganska långt iväg. Och det är ju alla de komponenterna vi behöver, både mot FN-systemet, relativt EU och naturligtvis NATO också. Så det är jätteviktigt, och det är en motor. Sen ska man inte sticka under stol med, och jag har sagt i försvarschefsmöte i Bryssel, nu ska det användas. För annars kommer vi att behöva bygga andra strukturer som kommer till bättre användning. För det finns naturligtvis en investering vi gör i det här också. Men så här långt är det viktigt för alla oss svenskar att inse att det har varit en primus motor för vår omställning. Nu kommer vi till en punkt där man måste ta ställning. Den har diskuterats när det gällde Mali. Och intressant är ju att min franska kollega, ja, nu har han bytt, men han sa i höstas, use it or lose it. När vi väl närmade oss Mali lite mer konkret, så sa Frankrike någonting annat. Och man måste komma förbi de punkterna. Och där har vi haft ett utbyte mellan försvarscheferna och är överens att detta är ett kvalitetsverktyg, men det måste komma till användning. Och då ställer sig vi frågan, kunde vi använda detta i Mali? Ja, jag påstår att det som fransmännen deployerade med var nästan exakt motsvarande ett komplett force package MBG. Alltså med alla stridskraftslagen och en relativt robust styrka. Och det var ju det som möjliggjorde, precis som du var inne på, ett samverkan som nu gör att Minusma kan gå in i insats med kvalitet. Nu blir jag så exalterad i den. Ja, jag märker det. Det är härligt. Vad var det andra? Det var planering för insatser. Det pågår ett antal olika resonemang, och så måste det vara kontinuerligt, därför att uppgiften är ju ställd till oss att kunna förbereda med olika stridskraftslag och titta på möjligheter. I varje budgetunderlag årligen levererar vi insatsmöjligheter. Och sen har ju regeringen i dialog med riksdagen att välja med hänsyn till var vi ska hända. Det som vi precis har fått kvittens på, det är ju Mali. Det vi också har fått kvittens på är marina insatsen Atalanta med start i januari nästa år. Där vi går in med styrkehögkvarteret och chefen för styrkan. Ungefär från 15 januari till mitten av april nästa år. Vi gör nu en unik sak i detta. Vi gör det tillsammans med Holland även där. Det vill säga holländarna står för fartyget, och så sätter vi styrkehögkvarteret ombord. Det är ju också ett jätteviktigt steg för att se på möjligheten att hjälpas ut på olika sätt. Så det är också positivt. Detta har varit en lång diskussion innan beslutet om Mali kring både Centralafrikanska republiken, Libanon och annat. Där finns inga beslut fattade. Men mitt råd har varit att vi bör vara beredda att hjälpa Finland vi också. Därför de arbetar just nu tillsammans med irländarna. Och de kommer att sannolikt gå ur nästa år. Och vill vi kunna, som jag sa, hjälpas åt i Norden på olika sätt, så måste vi kliva in här och där. Volymmässigt är ju ingenting av det här ett problem. Utan vi ska kunna hantera dem upp till ett antal kompaniekvivalenter i storlek om ni tittar på markförband. Alltså det är inget problem. Sen är frågan vad det tekniska innehållet är, hur länge man kan kunna hålla på. Det var där
ISR nu mot Mali. Ja, drygt ett år kan vi köra det själv. Sen måste vi börja bytas av. Är det en vanlig truppinsats så kan vi göra precis som vi har gjort på Balkan i Afghanistan. Låta det rulla över lång tid. Men ju längre bort det är, ju mer sliter det också på organisationen. Det finns ju snart inga i markstridskrafterna som inte har varit i Afghanistan. Jag tolkar dig, ÖB, som att Försvarsmakten står redo att delta i fler internationella insatser men väntar otåligt på politiska beslut. Jag träffade piloterna här ute på flygfältet igår, för vi står med incidenten föga förvånande på Gotland just nu. De gillade inte väger igår. De hoppades att ryssen skulle ut och flyga, så de fick visa. Det är vi alltid redo. Härligt. Emma och Alexander, vill ni säga något om battlegroups och stridsgrupperna, EU-stridsgrupper, hur de kommer in i detta? Sverige och de andra nordiska länderna som sagt har ju ansvar för det här nästa år då. Och som det har sett ut hittills så har ju inte de här satts in, och jag håller det väl inte som jättetroligt att det kommer bli så nästa år heller, men med tanke på dynamiken i EU-kretsen och i den gruppen att man ska komma överens om det här faktiskt. Alltså jag tror att hela det konceptet, det finns väl ändå i Försvarsmakten och på Försvarsdepartementet tankar om att man kanske ska säga att gör någonting av det eller så lägg ner det. Och jag tycker det är i så fall, även om det kanske inte är officiell linje, en välkommen hållning som vi från FN-förbundet gärna vill lyfta fram. För vi behöver ju komma vidare. Det är ju jättebra med träningsläger, och Sverige har gjort insatser och lett dessa och varit kanske en av de bästa i klassen. Men vi måste också fråga oss, vad var tanken med detta? Just att vi skulle ha en rapid force som skulle kunna i alla fall vid några extrema tillfällen sättas in. Och det har vi inte sett exempel på under alla dessa år, och risken är väl stor att det inte blir så heller framöver. Och även om jag ska lägga in en brasklapp, förlåt att jag gör det Linda, men jag kan bara säga så att jag vill också bara säga till detta, det är inte temat för seminariet, att det som nu sker i Syrien och Irak kommer, vill jag ändå bara liksom i någon anständighet säga, det kommer också ställa många svåra frågor också. Vi kommer ställas inför prövningar hur vi ska agera inom ett halvår, ett år eller ett och ett halvt och två år. Det vill jag lägga till när det gäller även internationell närvaro i den delen av regionen som kan ställa saker på sin spets. Jag måste få lägga till det. Jag tycker man ska ha en grad av ödmjukhet. För det, är det konceptet det är fel på, eller är det beslutsfattningen? Ja. Det är inte konceptet. Nej, jag med. Och jag betonar det. Det innebär ju också att fortsatt upprätthåller man förband med hög beredskap så kan man gå till snabb insats oavsett om det är FN, NATO eller EU. Nu har vi fastnat i en diskussion som bara fokuserar på ska vi ta alltihop och ge EU skägg någonstans? Och det har inte politiken riktigt klarat av. Kan man då använda det? Och ni vill ju att vi ska ut i FN. Ja, kan man ta en del här ur? Ja, det kan man. Så var försiktiga innan ni kastar ut barnet med badvattnet, för då kommer ni sänka beredskapen att gå till snabb insats. Och med robusta insatser i FN-systemet så behöver vi det där också. Så det man behöver fundera på är vilken flexibilitet börjar vi nu bygga in i systemet så att det går att använda på flera sätt, helt eller delvis, under olika ledning. Absolut, jag kan bara säga att Linda, att jag håller med där. För det vi säger, antingen använde på något sätt eller så tänk om. Så det är liksom inte, det är fokus är att man ska använda det och faktiskt den kapacitet och den kompetens man har byggt upp under dessa år. Så att jag håller med helt, Sverker. Sen vill jag betona nu tredje gången, alltså när vi går i beredskap nu är det, kärnbataljonen är ett förband från P7, 71:a bataljon. Det vill säga att vi har byggt förbanden i träningsmiljö länge, så vi rekryterar inte som vi gjorde i det gamla. Nej, och det innebär att du kan höja och variera beredskapsförband efterhand som vi fullföljer försvarsreformen på ett helt annat sätt. Och slutligen vill jag säga att det är ett politiskt ansvar. Jag delar det helt. Det är upp till politikerna att fatta det här beslutet. Både i Sverige och i andra länder. Absolut. Och i den konstruktiva anda, ÖB, här som du presenterade, skulle man då kunna tänka sig att CAR skulle vara ett sådant alternativ att använda stridsgruppen i? Där har ju nu FN satt upp och håller på att sätta upp en stor insats. Alltså Centralafrikanska republiken har också diskuterats i det här när jag sa Mali, alltså på olika sätt, och vi har där givet förslag på. Samtidigt ska jag understryka att Centralafrikanska republiken miljömässigt är väldigt tuff. Och då måste man tänka efter mer än en gång, på vilket sätt ska vi, om vi ska gå med, och med vilken typ av förband för att också ha tillräcklig marginal när det gäller force protection eller skyddsnivån. Och det är väl kanske av de skälen som det har varit lite svårt att komma till resultat. Alltså än så länge har vi transporterat andra. Det har blivit vad vi har åstadkommit.
Men är det tekniskt möjligt? Svaret är ja. Nu börjar det bli dags att avsluta här. Jag tänkte att ni skulle få säga några avslutande ord allihopa. Vill du börja, Emma? Ja, jag kan väl börja med att säga då att jag tycker att det är bra att Sverige återigen ska bidra med ett ordentligt bidrag i FN-systemet. Det är ett bra komplement till de andra saker som Sverige gör utomlands. Jag tycker inte att den ena insatsorganisationen utesluter den andra, utan man kan bidra i alla spår, både EU, NATO och FN. Men att FNs styrka, som Alexandra har varit inne på här, är kanske det spread då, att det finns både möjlighet till civilt och militärt, samtidigt som då kanske effektiviteten jämfört med några av de andra insatsorganisationerna är lite lägre. Ja. Tack. Jesverko, vill du säga något ytterligare eller ska jag? Jag börjar där, så kan jag. Nej, jag tycker det här visar det här seminariet och behovet av den här diskussionen. Alltså det var ju också bakgrunden till att vi arrangerar detta, att det finns ändå en beredskap som ÖB här har deklarerat både här och vid tidigare tillfällen som vi från FN-förbundet välkomnar, och jag tycker det har förtydligats under det här seminariet på ett väldigt positivt sätt. Sen är det då också viktigt att vi konkretiserar det med politiskt stöd från olika partier, och gärna de flesta partierna i riksdagen, så att man också får en tydlig svensk hållning och ett nytänk hur vi kan stärka och utveckla FNs arbete när det gäller säkerhet. Och där tror jag att Sverige kan spela en viktig roll, och vi har inte nämnt också det här med våra värderingar. Vi har fått mycket beröm. Det är också viktigt att komma ihåg att vi har en väldigt positiv syn gällande jämställdhet, när det gäller mänskliga rättigheter, och det påverkar också de här missionerna som vi vet på ett positivt sätt. Så jag känner ändå att det här känns ju liksom hoppfullt, men jag hoppas att fler tillsammans med FN-förbundet ska driva de här frågorna så att vi kommer ner också på siffror som innebär att vi faktiskt också har kanske fler som deltar på olika sätt. Vi välkomnar nischinsatserna, men vi skulle gärna vilja se fler FN-soldater, och vi kommer fortsätta att jobba för det här perspektivet på ett konstruktivt sätt. Tack. Tack, Alexander. Får jag då understryka egentligen precis där jag börjar, för jag känner att det är oerhört viktigt när ni går härifrån att inte man ställer saker i motsatsförhållanden. Och det gäller nationellt kontra internationellt, för som jag sa, det är en förutsättning. Och lilla landet Sverige, som är fullständigt exportberoende, vi är helt beroende på hur vi är sammanflätade med övriga världen att få olika flöden att fungera. Och då kommer vi också att behöva agera ute i världen, men göra det allomfattande, där den militära komponenten är en del. Men vi ska använda den också, och vi ska göra det på de platser där vi för Sveriges del finner det nödvändigt för vår framtid. Och då kommer vi att hamna utanför Somalia. Vi kommer att hamna i Afrika, för det påverkar oss. Och då står inte insatserna mot varandra på något sätt, utan Försvarsmakten gör gärna det i FN-regi. Det är inget som hindrar, och det kan vara specialiserat, det kan vara trupp, det spelar heller ingen roll. Men vi måste vara överens om att vi behöver vara där ute. Sen har vi en nyansskillnad. Jag tycker inte man ska fastna i numerärer, för man måste fråga sig vad är det vi vill uppnå? Och ibland är det några få men mycket speciella kunskaper, ibland är det volym. Vi behöver båda delar. Därför det är en utvecklingsmetod inom Försvarsmakten för att göra den bättre. Så ta de här sakerna med oss och så fortsätt prata på samma tema. Avvik inte från det vi nu har sagt, för då blir det inte bra. Tack. Jättefint. Hörrni, innan vi tackar panelen så vill jag berätta att idag släpper FN-förbundet en rapport som heter Att säkra freden, framtidens svenska militära fredsinsatser. Och den ska alla i panelen få. Den går också att laddas ner på vår hemsida fn.se. Stort tack alla för att ni kom, och ett varmt tack tycker jag till denna fantastiska panel.